Denna första dag med snö. Det vi ska göra idag är att vi ska gå igenom inlägg 2 av de som eventuellt inte har hämtat sin rapport som ligger där framme. Och sen ska vi prata lite om inlägg 3 som är nästa uppgift som bygger vidare på det här. Och sen huvudnumret idag är SQL. Frågeslåten SQL och komma igång med det. Men när det gäller inlämningsuppgiften då, så ja, det gick ut, nummer 2 här gick ut på att man skulle dels generalisera monstren och spelarna på något vis. Och sen skulle man göra om så att saker kunde finnas inuti saker. Man kunde plocka upp ett svär och lägga i en väska. Och sen kunde man ta den väskan och lägga i en större väska och så vidare. Och tittar man lite på hur man kan göra. Ja, när det gäller monster och spelare. Så enklaste sättet att göra det är förstås att ja, för det första var det här med målgrupp. Tanken var att vi skulle skriva i rapporten, vem är det vi skriver för? Eller annorlunda uttryck, vad är det för krav jag ställer på den som ska läsa det här? Och det där är ju någonting som har en ganska stor betydelse för hur man skriver rapporten. Om jag till exempel skriver för mig som databaslärare, då är det bara att skriva uppgift 2 som vanligt och så lämnar man upp en liten lapp. För att jag vet hur uppgift 2 kan se ut. Om man skriver för någon som kan E-diagram, ja, då behöver man inte förklara vad ett E-diagram är och vad de olika sakerna betyder. Om man skriver för någon som inte kan E-diagram, då måste man antingen förklara alltihop eller hänvisa till vad man kan läsa om. Så att det blir helt olika rapporter beroende på hur man lägger sin målgrupp. Och sen blir det också olika rapporter beroende på vad man har för syfte med. Så här har vi 2 saker som det är bra om ni tänker på när ni skriver. Det där är ju lite rapportformalia, men sen är det också en viktig grej det här med hur man beskriver saker. Det stod i uppgifter att man skulle beskriva saker som eventuellt var konstiga eller som behöver förklaras. Och en del har gjort det och en del har gjort det bra, men en del har glömt bort att det skulle vara förklarat. Så det får ni också tänka på inför nästa rapport. Skriv lite förklaring. Och försök då att formulera er så att det går att förstå också vad det är för någonting. Jag skriver så här, texter. Förklarande texter, oavsett vad det är för någonting. En rapport, en kommentar i ett program eller något som helst. Så det första. Det ska gå att förstå vad ni menar för någonting. Och vad de går att förstå, det är bara att läsa. Ja, vi kan ju ta ett exempel. Många monster ska kunna finnas på många olika platser samtidigt. Och det var nog faktiskt någon förra året som skrev det här i år. Och exakt vad betyder det? Ett monster är flera rum. Är flera rum. Ett kamon. Det är klart, vi som har hållit på med E-diagram, vi ser att där står det många och där står det många. Ja, vi fattar förmodligen att vad det där betyder och vad det visade sig vara sen när man tittar i E-diagrammet är att det är ett många till många samband. Det vill säga att ett och samma monster kan vid varje tillfälle vara i flera rum och i ett rum kan det vid varje tillfälle finnas flera monster. Men är det det som den där meningen betyder?
Jag skulle säga att det är lite svårt att veta, för att många monster ska kunna finnas på många olika platser. Ja, man kan tolka det som att det ska finnas många monster, hundratals. Och vart och ett av monstren ska stå på en plats, så att det är många platser man täcker in med ett monster på varje. Det skulle ju det där. Eller en del andra betydelser som man kan försöka tolka. Alltså, det där är öppet för ganska många olika tolkningar. Och det vill man ju kanske försöka undvika. Det ska betyda en sak när man skriver. Och det ska inte vara så lätt att misstolka. Så helst ska man nog förstå vad det betyder, och det ska bara kunna betyda en sak. Så att här får man då fundera ganska mycket på hur man ska formulera sig. Till exempel att man får skriva någonting om att i varje rum kan det finnas ett 01 eller flera monster, och varje monster kan samtidigt finnas på 01 eller flera platser. Något sånt där får man försöka säga. Nästa sak. Texter ska vara lätta att förstå. Man ska läsa det och sen ska man förstå. Det ska inte vara så att man får börja med att skriva av och sen flytta om orden och sen, jaha, var det så de menar? Utan helst så ska man förstå direkt. Och om man sen finner det nöjsamt att läsa det också, då är det ännu bättre att det är lättläst på det sättet. Sen finns det ytterligare saker. Att texter ska vara rätt. Vadå vara rätt? Jo, det är helt enkelt det där med stavning och meningsbyggnad och särskrivningar, om man tänker på sådana saker. Varför det då? Spelar det någon roll? Det är inte viktigt att man bara förstår. Alltså. Om det råkar vara lite fel, gör det inte så mycket. Ja, det kan det ju. Men dels är det ju så att det brukar vara lättare att läsa om det är rätt än om det är en massa fel. Och sen finns det en aspekt till på det där, och det är andra människors informationsvärdering. Skriver jag någonting som är fullt med en massa fel, då är det lätt att den som läser det sorterar bort den informationen. Jag hade ett exempel här nu som jag inte har utskrivet idag. Men det var från en som för några år sedan, när det var ganska dålig arbetsmarknad för programmerare, anställde folk i sitt företag, och så fick han in flera hundra ansökningar. Och då beskrev han hur han hade gjort för att sortera den bunten från början. Att alla som hade stavat fel till hans namn, oss. Alla som hade stavat fel till företaget, ja, bort med dem också. Alla som hade... vad var det för något? Ja, det var OEÖ-fel i ärenderaden. Alla sådana där små saker som man tycker, ja, det där gör väl inte så mycket. Det hade han slängt. För att, ja, på något vis behövde han sortera den här bunten och sökningen. Och för att komma igång då, så var det enkelt att, ja, de som inte verkar ha ansträngt sig här, ja, de slänger. Så skrev man fel där i det, så fick man inget jobb. Och det där kan ju vara bra att försöka komma ihåg. Jag vet ju själv att när jag skriver någonting, då kommer jag ihåg vad det var jag hade tänkt skriva. Så när jag läser det, och jag sen skriver x-meter istället för exempel, det ser jag inte. Och därför måste jag köra stavningskontroll på saker som jag skickar ut. Och ja, inte missat jag har gjort fel. Och det är sådana saker som man får tänka på. Det där är ju sånt som man är olika bra på, och det går inte att hänvisa till någon sån rättvisa där att nu råkar jag vara sämre på att stava eller något sånt, därför borde jag få göra det. Det är bara att anpassa sig. Det var vad jag tänkte säga om rapporten. Det kanske viktigaste är det här att kunna formulera sig på begripliga sätt, så att man förstår på det som man försöker säga. Är det några frågor på det när vi går vidare på SQL?
sitter och pratar med oss. Tanken är alltså, det här påminner om exemplet med idrottsklubben vi hade förut. Vi har, om vi ska översätta det här till er diagram, så har vi medlemmar som är med i ett antal sektioner, bowlingsektioner och så vidare. Och dels har vi deltarsambandet här, som är många till många. Varje medlem kan ha med flera sektioners verksamhet och varje sektion kan ha flera medlemmar. Och sen har vi det här ledarsambandet också, att medlemmarna leder sektionen. Och då är det så att vi tänker oss att varje sektion måste ha en ledare, men bara en ledare. Men en medlem kan, som vi ser om man tittar i tabellen där, leda flera sektioner. Och sen har vi lite attribut och grejer, att vi har medlemsnummer, vi har namn och vi har telefon, medlemmarna. Sektionerna har sektionskod och namn. Och om man nu kommer ihåg hur det var man gjorde i översättning för medlemmar, så vet vi att ja, visserligen är det tre kolumner i sektionstabellen, men det ska inte vara tre attribut för det här, den här kolumnen ledare. Den är ju utritad här, så att det är egentligen direkt fel att det är ett e-diagram ritad ledare som ett attribut här. Att, ja, det står ju redan där. Okej? Okay. Och då ska vi prova på lite olika saker att göra i SQL. Sådana enkla grejer som vilket telefonnummer har Olle, till mer avancerade saker som vilka personer deltar i bowlingsektionen. Och ännu mer avancerade saker. Får se hur de hinner idag. Det första, ja, det står ju redan där på tavlan, eller på bilden här. Sättet att få ut alla data i en tabell. Till exempel select stjärna från Nämn. Och sen sätter jag ett semikon på slutet här, som egentligen kanske inte hör till själva SQL-kommandot eller SQL-frågan, men behövs till exempel i batch SQL för att tala om att ja, nu är jag klar, nu ska jag inte skriva något, nu kan datorn vara som körande. Och vi kommer ihåg hur det funkar, att stjärnan där, ja, det betyder alla kolumnerna. Och sen talar man om vilken tabell det är man vill hitta data i. Och det gick ju att skriva till exempel select name, heter det. Från member, ja, då får vi bara namnkolumn. Och vill vi lägga på ett villkor som inte bara beskriver vilka kolumner vi ska ha, ja, då kan det vara ett where-villkor som talar om vilka rader vi vill ha. Till exempel select name från member, where, låt oss ta where telephone är lika med, och så anger vi ett telefonnummer, till exempel 26 nej, fel. 1745. Det där, ja, vad är det för svar? Den sista frågan här. Lotta. Ja, vi får Lotta som ett svar. Och då kan vi passa på att säga, det vi får ut här är ju egentligen en liten tabell. Som i det här fallet råkar ha en kolumn och en rad, det är bara en enda cell. Men alla SQL-frågor, även om man till exempel gör något sånt som count, som räknar rader eller så, ger alltid en tabell till start. Även om det är en encellstabell. Vad händer om man skriver fel? Låt mig ta ett exempel. Ni kommer ihåg att i membertabellen så finns det name.
Om jag skriver first name istället. Select stjärnorna från member where first name är lika med 8. Ja, det var ju förstås fel. Det hette name, inte first name. Och jag får ett felmeddelande. I det här fallet från en databashanterare som heter Interbase. Limer och andra databashanterare kommer också ge felmeddelande. Och varför visar jag det här? Jo, det är för att påminna om att får man ett felmeddelande så är det ofta bra att läsa det. Och i det här fallet så ser vi ju vad felet är. Ja, kolumnen är okänd, first name, den finns inte. För jag skrev fel. Och stavar jag fel till något annat som member här, ja, då får man också ett fel. Sen är det ofta så att databashanteraren ger inte så bra fel. Det kan ibland vara svårt att inse vad som är fel. Men det är i alla fall bra att försöka läsa felet och förstå vad det står. En annan sak som vi redan har tittat på sedan tidigare, det är like-operator. Att om jag vill ha namn och telefonnummer, och nu ser man att man kan räkna upp med komma emellan flera kolumner som man vill ha, där namn börjar på S. Ja, då ser ni att det här blir ju strängmatchning eller mönstermatchning. Jag får alla namn som börjar på S. Så procenttecknet i SQL betyder samma sak som i en del andra sammanhang skrivs med stjärna. Så 0, 1 eller flera godtyckliga tecken. Och vill vi så kan vi kombinera ihop flera stycken villkor. Det tror jag får ta tala. Select stjärna från member where, ja, vad ska vi säga? Jo, säg att jag vill ha alla som heter Olle och alla som heter Bengt. Alla som heter Olle och alla som heter Bengt. Får man inte tänka för mycket på vanlig svenska. Jag sa att jag ville ha alla som heter Olle och alla som heter Bengt. Och då känns det kanske naturligt att man skriver ett where-villkor här som ger mig alla rader där namn är lika med Olle och alla rader där namn är lika med Bengt. Men det är inte så det funkar, utan här ska man tänka lite i termer av logik, om ni har läst datavetenskapens grunder. Det här villkoret är, det är ju det som man är logikformler brukar rita med en sån här symbol. Som säger att bägge de här måste vara sanna samtidigt för att alltihopa ska bli sant. Det vill säga, vi går igenom alla raderna i tabellen. Och sen tar vi med de rader där namn är lika med Olle samtidigt som på samma rad namn är lika med Bett. Och det går ju uppenbarligen inte, för att man kan inte båda ha namnet Olle och namnet Bett. Så att det där kommer aldrig att bli rätt. Det blir inga rader från det som. Utan vad ska man skriva istället? År. År, precis. De där symbolerna. Och det går att kombinera ihop med att kombinera ihop år och and och not i godtyckligt komplicerade villkor. Enligt de här vanliga reglerna som säger att något görs först, sen and och sen or. Så om vi tar ett annat exempel.
Om vi tar ett annat exempel. Jag vill ha alla medlemmar en gång till. Där medlemsnummer är mindre än 3. År. Nej, förresten. Aperture. And name like, låt oss säga, procent. Or not. Vad ska jag hitta på nu då? Så. Det där är bokstaven O och det här som ser likadant ut, det som är lite annorlunda. Det är siffran 0. Ja, vad betyder det där? Select färden från member, from member number mindre än 3. And name like 0% or not telephone like procent 0%. Ja, vi får börja på att titta på hur vi ska läsa ut själva det här. Som jag sa då, not är det som vi med programmeringsspråkstermer säger har högst prioritet. Så att vi börjar med not, den där biten. Det skulle i och för sig vara tvungna att göra i alla fall eftersom den står där längst i höger. Not är i alla fall högst prioritet. Och sen är det så att and har högre prioritet än or. Så att det där villkoret och det där villkoret grupperas ihop. Och sen, när man har bestämt om det där är sant eller falskt, då grupperar vi ihop med det andra villkoret på andra sidan. Man kan ändra prioritetsordningen med parenteser, som vanligt när man jobbar med till exempel plus och minus. Och det är aldrig fel att sätta dit ett par parenteser till för att slippa att läsa det lite för det. Ja, vilka råder ger det här som svar? Vilka är det vi får som svar här? Medlemsnummer mindre än 3. Det är fortfarande Olle och Stina, men Olle och Stina heter ju inte Olle någonting. Så ur den där biten får vi ordet. Eller så får man ha ett, så kan man ha ett telefonnummer som inte innehåller en nolla. Och det är ju Stina. Så att ut ur det här så får vi 2 stycken. Vi får Stina och Olle. För like, procent, 0%, ja, godtyckligt många tecken före, godtyckligt många tecken efter. Alltså, innehåller en nolla. Så vi kan göra ganska komplicerade spelfrågor som jobbar med en tabell. Men nu ska vi titta lite på om man behöver titta i flera tabeller samtidigt. Och den första frågan som jag är intresserad av nu är att ta reda på vem är det som leder bodlingssektionen? Och tittar vi på hur tabellerna funkar så, ja, hur gör man då? Man börjar då förstås att titta i sektionstabellen. Var har vi bowlingsektionen? Jo, det är den här. A, bowling 4, det vill säga ledare nummer 4. Och sen går vi och tittar i membertabellen. Vem är nummer 4? Jo, det är Lotta. Så att svaret på frågan ska vara, låt oss säga att det ska vara namnet Lotta som är svaret.
Och då ska vi titta på ett par olika sätt att göra det där. Om vi gör ungefär nu som jag sa när jag tittade för hand i tabellen. Ja, då kan vi börja med en fråga som söker i sektionstabellen och tar fram ledaren för den sektion där namnet är lika med Bobby. Det var det. Då ser vi Select Leader from Section where name är lika med Bob. Och svaret på det blir då den här lilla tabellen med en rad och en kolumn där det står 4. Och sen nästa steg var att titta i medlemstabellen vem nummer 4 är. Så det gör vi. Select name, säger vi. From member. Where member number är lika med. Och så tar jag då den här 4 och helt enkelt stoppar in den i frågan. Och svaret på det, ja, än en gång får jag en liten tabell med en rad och en kolumn där det står Lotta. Så kan man göra, men nu blev det ju 2 SQL-frågor. Och då finns det ett väldigt enkelt sätt att bygga ihop dem. Det jag gjorde var att jag tog resultatet från första frågan och stoppade in här i den andra. Och istället kan jag ta hela första frågan och stoppa in den. Så istället för 4 här så skriver jag Select Leader from Section where name är lika med Bob. Alltså på det här viset. Och då skriver jag då som överskrift ett bättre sätt. Alltså en inre fråga som säger Select Leader from Section where name är lika med Bob. Och en yttre fråga som säger Select Leader from Member where Member number är lika med det där. Och för att nu SQL inte ska bli förvirrad av var den ena frågan börjar och den andra slutar och så får man sätta den inre frågan inom parentesen. Select stjärnan från sektion och sen inte bara sektion utan sektion komma men Select stjärnan från sektion komma men vad händer nu om jag kör den frågan? Låt mig lägga på resultatet här och kom ihåg nu hur det såg ut här. Medlemstabellen har 4 medlemmar,
Stina, Sanna, Lotta och Olle. Sektionstabellen har tre sektioner. Bowling, simning och kickboxing. Resultaten av den här frågan, som jag nyss körde, ser ut sådär. Och vad är då detta? Ja, det är ju, som vi ser, 12 rader. Och om vi kommer ihåg att det var 3 rader i ena tabellen och 4 i den andra, så vet vi att 12 rader är samma sak som 3 gånger 4. Och sätter man sig och läser här nu så ser man att Stina bowling, Stina simning, Stina kickboxing, Sanna bowling, Sanna... Ja, det här är alla kombinationer som går att göra av raderna i de små tabellerna. Vi får alltså alla kombinationer. Bowlingraden med var och en av medlemmarna och så vidare. Och det här är det som vi brukar kalla för en kartesisk produkt. Det finns lite olika termer. Cross-join är en annan term för samma sak. Och har vi någon nytta av det här resultatet? Inte så stor nytta. För det mesta, om man skriver en sån här kartesisk produkt på det här viset, så är det för att man har gjort fel. Det blir ju ganska mycket data. Nu var det 3 rader i en tabell och 4 rader i en annan tabell. Säg att jag har en tabell med 1000 rader och en tabell till med 1000 rader. Och så gör jag kartesisk produkt mellan dem. Ja, hur många rader blir det? 1 miljon. 1 miljon, ja. Och har jag en tabell till som jag gör kartesisk produkt med till, ja, då har jag plötsligt 1 miljard rader. Och så kan jag sitta och titta hela dagen. Så att för det mesta så är det där fint. Men vi lägger på ett villkor. Jag skriver egentligen samma fråga en gång till. Select stjärna från section, member. Men så lägger jag på ett where-villkor. Och så säger jag att jag vill ha de rader där leader är lika med member. Where leader är lika med member. Och låt oss säga att jag kör den frågan också. Ja, eftersom jag lägger på ett villkor så blir det färre rader. Vi ser att nu stämmer det. Leader är lika med member. Det villkoret stämmer. Och om jag ska nu förklara vad det där resultatet innebär för någonting. Ja, vad är det jag har åstadkommit här? Vad betyder det där resultatet? Nu är det inte längre alla kombinationer som går att göra, utan det är någonting annat. Något förslag? Jag har ju tagit raderna från sektionstabellen och sen kopplat ihop varje rad från sektionstabellen, inte med alla raderna i medlemstabellen, utan bara med just den medlem som är ledare för den sektionen. Så jag har passat ihop raderna enligt det här villkoret att jag ska koppla ihop varje sektion med den sektionens ledare. Och det där brukar man i databasen kalla för en join. Och slår man upp join i sin engelska ordbok så betyder det sammanfogning eller hopfogning. Och innan vi tar så ska jag bara rita den här lilla fjärilsymbolen som är symbolen för det. Men nu tar vi nästa.